Under nästa vecka så är det fokusvecka för polisen gentemot alkohol och droger i trafiken. Varför är det viktigt? Vi ser ett klart samband med att olyckorna ökar när man har tagit alkohol och droger. Men varför just en fokusvecka då? Är inte det här någonting som polisen jobbar mot i vardagen så att säga? Polisen jobbar alltid med det här som sagt, och vi brinner ju fullständigt för det här, men vi ökar ytterligare fokus på det hela genom att köra sådana här veckor. Vi tycker det är jätteviktigt och där vi verkligen lägger ner vår energi på det här området. Varför kommer den här fokusveckan just nästa vecka? Nästa vecka, vi närmar oss jul exempelvis, julbord, dylikt, man har personalfester och där det kan förekomma en hel del alkohol. Om jag då som privatperson misstänker att någon kör rattonykter, vad kan jag göra för att se till att få bort en sån person från vägen? Man kan ringa och tipsa, man ska ringa och tipsa om man känner till sånt här. Är man på en fest och där man vet att någon har druckit och står i begrepp att ta sin bil, så tar man nycklarna ifrån vederbörande. Så under nästa vecka då kan man räkna med att få se fler poliser ute på vägarna i vårt land då? Absolut. Det är tanken med den här veckan, att vi ska lägga mer fokus på just de här bitarna. Så att synligheten kommer att öka när det gäller det.